Hallå och välkomna till Lunchklubben. Nu är det lördag den 17 februari. Sverigedemokraterna fortsätter att gå från oklarhet till oklarhet. Ja, det är min uppfattning i alla fall också. Det är tragiskt, så att säga. Och det är de här stora frågorna, eller halvstora till stora frågorna, som det handlar om. Som NATO-ansökan exempelvis. Ja, precis. Och sen är ju listan ganska lång vid det här laget. Va? Och de ska ju vara då en sorts sidekick då till regeringen. Och jag tror inte det här snacket med strategi och liknande. Nej, jag tror inte på det faktiskt. Ett Nej. dugg. Det här är ju då ett typexempel på landsförrädare, två stycken, Ylva Johansson och Marie Malmer Stenergard. Ena från S och den andra från M. Att de håller på med den här migrationshistorien, det är föga förvånande, men att Sverigedemokraterna är med och stöder det hela är verkligen anmärkningsvärt. Och det här är alltså vad Marine Le Pen kallar för Europas självmord. Man har antagit den här invandringspakten då, som innebär att flyktingar eller invandrare ska jag säga ska tvångsfördelas. Och med böter på 300 000 per person om Ja, man inte följer de här reglerna. det är som Ungerns president sa då, och Erdogan, att det finns inte tillräckligt mycket pengar i världen då, för rättare sagt, de skiter i vad det skulle kosta, va? De tänker inte ta emot i alla fall. Han betalar sig fri på det. Det säger ju då. Och då blir han utfryst istället. Han är den enda sanna patrioten, ta mig fan, i Europa. Och det finns någon mer i Tjeckien och så vidare. Men annars är de kålsupare. De är korrupta och de är köpta. Va? Och det är klart att de här parlamentarikerna som tjänar bättre än svenska statsministern gör, va? Så kan jag förstå då och det är väl därför som min teori, det här är en teori, va? Då kommer en del sätta på mig foliehatt, men den har jag fått på mig flera gånger tidigare, så det skiter jag i. Men min teori, den är ju den ändå att de har så bra betalt därför att de försöker basunera igenom sånt och lyckas ofta också, inte alltid, men ofta. Basuneras igenom globalisternas agenda som är jävligt obekväm och bland folket. Va? Det är jordbrukspolitiken, det är det här med att superisolera huset, det fick de bita i gräset för en halv miljon för varje husägare, och ena med tredje. Det är deras uppgift. Då måste man ta en person som har skinn på näsan och är beredd att göra det och skita i folket utan att sova dåligt på nätterna. Och det är min teori, att så är det med de här som har tackat ja till det här. De vet att det är ett stort motstånd i hela Europa på det här. Och man ser ju hur på vissa håll, eller många håll ska jag säga, i Europa, som det fullständigt exploderar. Våld och bränder och ena med tredje. Och det är ju invandrare. Det är ju inga från det egna landet, vågar jag påstå, som är etniska eller som är i grund och botten då från landet helt enkelt, med dess traditioner och liknande. Utan det här är invandrargrupper. Va? Då ska man alltså, de beräknar med, vad var det, 70 miljoner till, att det skulle kunna inne i 75 till och med, ser jag här, så har Le Pen här då förutspått att det skulle kunna handla om att ta emot, vad det kommer ju fullständigt då, som man säger tidigare här också, att det är ett självmord för Europa. Hon uttrycker sig ganska krasst, ännu mer krasst egentligen. Hon säger ju så här: en organiserad plan för att översvämma Europa och, fortsatt citat här nu då, verklig pakt med djävulen som kommer att leda till Europas självmord. Och det är inte vem som helst, utan det är presidentkandidaten i Frankrike, Marine Le Pen, som säger det här. Och det borde ju vara, alltså, men EU-parlamentarikerna, som den här Ylva och den här andra idioten från sossarna, va, som kör rakt emot folket. Va. Jag kan inte tänka mig att exempelvis i Sverige att det finns så många som 1%. Ja, det är klart, nu har vi ganska mycket invandrare här, men de vill inte heller ha fler invandrare. De Nej, tycker det är bara. Vi hittar det här smörgåsbordet först, och då ska ingen annan komma hit och kräva delar utav det, va? För då faller hela smörgåsbordet. Nej, så det är så här det ser ut med EU, va? Därför måste vi ur EU, va? Och deras löner och arvoden, de borde sänkas med 90%, anser jag, va? Då skulle vi få slut på sån här jävla skit. Ja, då är det inga Ja, ledare. så man påstår ju att det här skulle ha en effekt att
förstärka skyddet av de yttre gränserna till Europeiska unionen. Men det går ju inte att kontrollera. Nej. Det är liksom, det säger ju den här ungerske Gonchi, analytiker vid Ungerska Migrations Research Institute. Han säger att kvotsystemet är problematiskt eftersom det inom Schengenområdet är svårt att kontrollera vem som reser var. Ja, det är Ja, klart. Men så är det ju. det är svängdörrar liksom. Han säger vidare då den här en artikel som jag hittade på Fria Tider då, att han tar som exempel en fallstudie av kvotinvandrare som tidigare skickats till de tre baltiska staterna. Ja. Av dessa försvann 90% från de tre länderna inom ett år och senare dök upp i Sverige, Tyskland och andra västeuropeiska stater dit de egentligen ville. Ja. Men kvotsystemet garanterar dem i alla fall plats någonstans och sen är det bara slänga passet och åka vidare typ. Och dit man vill. Det är därför som du säger själv också, va? Det är som att det här är ett förslag, så även om man skulle försöka få en sorts fördelningsmässig rättvisa om man överhuvudtaget ska ta in fler flyktingar, Ja. eller, då det är skjuta sig själv i foten. Det stämmer ju inte. Det är fel. Och det är inte det globalisterna vill. De vill ju krossa väst. De vill ju krossa för att få ett världsherravälde. Va? Då är ju sådana här beslut, de är perfekta. Skapa oro, rädsla hos folket med all rätt. För folk är ju rädda om sig själv och det sina Ja, och det är sina egna. farligt att gå omkring med en svensk fotbollströja på Ja, sig. det har vi sett också. Ja, det är inte Ja, kul. så att det här är De här ju vissa. dårbänkarna, alltså vilka dårar det sitter i det här parlamentet. Alltså det är inte klokt. Vi trodde att det var fruktansvärt illa ställt med Sveriges riksdag. Men i EU-parlamentet verkar det inte vara någon hejd på vilka Ja, galningar men som... de har ju det är en skyddad verkstad, va? De har ju 1 miljon grindvakter. Försök att få kontakt med exempelvis Ylva, stickande Ylva. Det är ta mig fan omöjligt, va? Och de sitter i sina slutna än inom de här murarna. Och där är de skyddade i flera år. Så att det är förklaringen, tror jag, att det kan fungera. Och egentligen är det så, ju längre man fjärmar sig från folket och ju mer grindvakter man har, va, desto fler sådana här rötägg kan fungera. Det är därför systemet är fel och det är därför EU är fel. Men även vårt eget parlamentariska system är fel. Det är ingen demokrati vi har. Nej, det har vi konstaterat Det har på vi gjort från olika början. plan. All right, det får räcka för idag. Jag har en del ärenden att stå i idag, så jag ska ta itu med de första just nu. Så tackar vi publiken och tackar Östen. Vi kan bara konstatera att EU, det måste väck. Det har ingen existensberättigande längre. Eller vad säger vi? Svexit.se. Ja, svexit.se. Mycket bra. Okej, säger vi så. Ha det bra. Ha det bra. Hej.